jävla galning. Hon slickar Istvan. Istvan? Igor. Igor. De är Igor och Istvan. Och sitter du sådär skumt i min kamera? Det är de som spelar in. Det är snart fullt minne. Men du, in din av! Alltihop. Nej, det har typ för mycket. Hallå, jag sitter bort det där så. Ta hand om ägget, han får inte dö. En puss då, en puss, en adjöpuss. Linu, Magda. Långt hångel. Nej, jag måste filma. Dokumentera Magdas avsked. Hon går sakta och säkert på bilen. Tror du ser att bilen ska köra över? Men du måste skicka bilderna, lovade. Och filmerna. Jag har allting dokumenterat. Det flickar upp. Oh. Tänk vad som har haft den där i arslet. Du vet det, du är i affären. Tänk om man bara stoppas ner och skinn i affären så har man tätt den hemma. Man kokar inte, man äter inte ägget förstår du. Ja, man visste. Det. Jag sjuka unge. Kan vi gå nu? Ja, jag tappade det på dig. Dokumentera. I will pass it for you. Det kommer inte alls göra. Jag håller en kamera så får inte... Men släck av! Är det här din? Ja, den är typ låst. Det var fan inte bort med dig. Ta bort kameran. Ägget. Da da da.